Jag heter Lars Kristén och är forskare och lärare vid Högskolan i Halmstad. Jag arbetar mycket med anpassad fysisk aktivitet och parasport inom forskning och utbildning. Mitt fokus är barn och ungdomar med funktionsnedsättningar och inkludering för dessa barn genom en anpassad fysisk aktivitet. Jag är också mycket intresserad av den fysiska aktivitetens betydelse för hälsan och det sociala stödets roll. I forskning och utbildning arbetar jag mycket med både nationella och internationella nätverk inom området anpassad fysisk aktivitet och parasport. Jag tänker på tre projekt som vi bedrivit de senaste åren. Och ett stort projekt har riktat sig mot skolan och skolämnet idrott och hälsa med klasser som har både barn med och utan funktionsnedsättningar. Där har vi med hjälp av företag, och forskare och tekniker tillskapat nya idrottsmaterial. Bland annat ett material vi kallar Kids Sandglove. En viktmanschett som man kan använda i alla tänkbara övningar och fysiska aktiviteter både inomhus och utomhus. Med hjälp av det här redskapet har vi arbetat normkritiskt och vi har kunnat se att barnens delaktighet och inkludering har ökat i just skolämnet idrott och hälsa. Ett annat projekt har, har rört en modell som heter samarbetsorienterat lärare, lärande. Och det har också varit med fokus på skolan och skolämnet idrott och hälsa. Det handlar kort och gott om att skapa en utbildningsmodell där barnen lär sig att vara en bra kompis i lektionen och kan både stödja varandra och läraren under olika fysiska aktiviteter. Även i detta projekt har vi kunnat konstatera en ökad delaktighet och inkludering i skolämnet idrott och hälsa. Ett tredje projekt tänker jag mot idrottsrörelsen och barn och ungdomspsykiatrin där idrottsrörelsen har ställt sin verksamhet till förfogande för att anpassa den fysiska aktiviteten för barn och unga med psykiatriska funktionsnedsättningar. Det är ett pågående projekt som visar sig vara mycket lyckat för att barnen ska bli mer delaktiga på sin fritid och därigenom öka den fysiska aktiviteten. De här tre projekten kan man säga är glädjande nog att, att har sitt fokus på just hur man kan öka den fysiska aktiviteten i samhället. Och det kan vi konstatera att det har den verkligen gjort. En viktig del i kunskapsområdet anpassad fysisk aktivitet och parasport är nätverket SNAFA, Svenskt nätverk för anpassad fysisk aktivitet. Det består idag av cirka 400 medlemmar både inom yrkesprofessionen och inom forskningen. Nätverket har som målgrupp barn och unga med funktionsnedsättningar och deras fysiska aktivitet. Vi arbetar nu med en forsknings och utvecklingsansökan för att tillskapa en ny utbildningsmodell i Sverige. Och den modellen riktar sig alltså både till barn med och utan funktionsnedsättningar i skolan och ska lämnas in under kommande år. Glädjande nog har jag och några kollegor möjlighet att börja ett pilotprojekt eh, mer lokalt i, i Halmstad och andra kommuner med, i samma anda och eh, testa av hur, hur de här möjligheterna kan bli i ett nationellt perspektiv. Jag är mycket stolt och känner det meningsfullt att få arbeta med anpassad fysisk aktivitet och parasport vid Högskolan i Halmstad.